Då hälsar vi nästa tävlande välkomna in på planen. Kan ni komma med här? Så kan ni ställa upp den där lövet där. Med näsan neråt buskarna. Första momentet är fritt följ. Ekipaget redo. Framåt marsch! Vänster om marsch! Gör höger om halt. Framåt marsch. Höger om marsch. Höger om marsch. Helt om marsch. Språng marsch. Vanlig marsch. Gör helt om och halt. Moment slut. Betyg. Kan ni komma med här? Och ställa upp där med näsan neråt. För ett läggande undergång. Ekipaget redo. Framåt marsch. Kommendera. Tack, det räcker. Återgå. Sätt upp hunden. Moment slut. Betyg. Kan du vända dig om? Så. Blir jättebra där. Nästa moment är inkallning. Förare utgår. Tack, det räcker. Kalla in. Moment slut. Betyg. Kan du följa med här? Och ställa upp här. Med näsan mot rutan. Och du får rikta in din hund. Färdig. Kommendera. Moment slut. Du kan hämta din hund. Kan du komma med här? Ställa upp här med näsan neråt ditåt. För en apportering. Det blir bra där. På mitt kommando kastar du föremålet minst 10 meter. Kasta föremålet. Kommendera. Ta föremålet. Moment slut. Betyg. Kan du ta 2 steg framåt? Ställ upp på den linjen där. För en fjärde dirigering. Lägg ner hunden. Förare utgår. Tack, det räcker. Förare återgår. Sätt upp hunden. Moment slut. Betyg. Då tackar vi den tävlande.